resten deras svans förstås. Björnen ut och ridit går när det börjar att bli vår. Citronfjärilen gärna tar lite nektar här och var. Dromedaren på sina tassar går i öknen kring och svassar. Elefanten han är klok fast han aldrig läst någon bok. Har ett minne som en häst och dusch med snabeln, det är bäst. Fasantuppen han är grann. Kraxigt lätet det gör han. En vaken typ som gillar höns. En riktigt brålig pelliöns. Grodan på sitt nekrosblad sitter näck och är så glad. En vattenpusse han blir prins, den vackraste som på jorden finns. Hästen kommer i galopp, det är svårt att säga stopp. Men om man säger prrrr, stannar han då man tror. Igelkottens kropp är vass, den är full av piglar, maskar, skalbaggar och annat gott är som sin kotten tigglar. Jaguaren smyger tyst, inte hör någon åt knyst, förrän han sitt byte slår, sen ligger han och mår. Kossan är ett heligt djur, för hindur men inte för oss, för vore den hele för oss blev det ingen biff förstås. Marurken är inte fin i fejset ska ni veta, men serverad som kotlettfisk är den rätt så god att äta. Nyckelpigan den gör väl precis som alla andra. Om man ska föröka sig må man klättra på varandra. Om ormen hörs med stjärten skallra, kanske den vill något skvallra. Till exempel jag biter dig om du kommer för nära. Påfågeln har på något sätt ögon i nacken, har jag rätt. Då fäller han ut och upp och visar hönsen att han är en tupp. Kvaggan är ett utdött djur, ser du den då har du tur. Även den är listig, skön, jagar sorkar under snön. Strutsarna blir alltid flygga, kan sparka hårt och vara stygga. De lägger också stora ägg och de saknar även skägg. Taxen den kan jaga i grytjakt gör bland annat, så akta dina grytor för den sköjer så förbannat. Ugglan den är välkänt vis, äter sorkar vanligtvis, så många som den orkar, ja det är gott med sork. Vargen den blir ofta skjuten om man har den in på knuten. Zonken är ett lustigt djur, ränderna har visst gått ur.
Ålen, den är lång och smal och till lika väldigt hal, flyttar långt, vad jag vet, till Sargassohavet. Älgen säger så var kung i skog, vill gärna kvistar äta, så mätten blir han nog. Men kommer jägaren älgen fly till någon trivsammare my, för han går och beta. Ödlan springer snabbt iväg, inte för att den är feg, utan för att den ej vill